Med anledning av det begångna brottet anser regeringen att Maria Ågren grovt har åsidosatt sina åligganden mot arbetsgivaren och har därför inte längre förtroende för Maria Ågren. Statens ansvarsnämnd bör därför pröva om hon ska avskedas från sin anställning som generaldirektör i regeringskansliet. Förtroendefrågan för styrelsen. Häromdagen offentliggjordes förundersökningen i det här ärendet. Och av denna förundersökning framgår att styrelsen har blivit informerad om det beslut om avsteg från gällande lagstiftning som Maria Ågren fattade. Det är vår uppfattning att styrelsen har underlåtit att agera på den informationen, vilket den borde ha gjort utifrån sitt ansvar som styrelse. Det här gör att regeringen inte längre känner förtroende heller för styrelsens sätt att hantera situationen. Och regeringen har därför för avsikt att på ett ansvarsfullt sätt byta ut relevanta delar av styrelsen. Igår kväll meddelade styrelsens ordförande Rolf Annerberg att han vill bli entledigad från sitt uppdrag av personliga skäl. Och regeringen kommer därför snarast att entlediga honom från uppdraget.